Ja, jag heter Johan Falk, jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte introducera linjära ekvationssystem, inte snacka om hur man löser dem eller sådär, men se hur man kan se att det finns lösningar och grejer. Och tänkte prata lite grann om ekvationer och sen om ekvationssystem och vad det är för någonting. Det här finns beskrivet i text också på den här länken, tinyurl.com/linjära-ekvationssystem. Det blev lite stort och fult här, jag är ledsen för det. Sådär, då kör vi igång. Först så kan man ta en koll på det här med ekvationer. Ekvationer är någonting vi vanligtvis har, eller oftast har, för att utnyttja ett samband för att få reda på någon obekant variabel. Liksom någonting okänt vi vill ta reda på, då kan vi sätta upp en ekvation och liksom räkna ut vad det är för någonting. Ett skolexempel på något sånt samband är det här. Om 12 år är Chris 4 gånger så gammal som han är nu. Hur gammal är Chris? Kan man tycka, kan ju faktiskt fråga honom, och det är väl en sund tanke. Men så får man inte göra i skolan, då blir det någonting annat istället, och sätter man upp en ekvation. Och det finns två saker med ekvationer, en lätt sak och en svår sak. Det lätta är egentligen att lösa ekvationer. Jag gillar inte uttrycket att lösa, för att det handlar egentligen om att skriva om dem så man kan få ut den information man vill. Inte att lösa dem sådär, det är, ja, whatever. Det kan man göra, det är liksom en mekanisk process, man kan lära sig den utan till, man kan sätta maskiner på det och så vidare. Det svåra däremot är att hitta ekvationerna som man vill lösa. Och om du tycker att det är jobbigt med ekvationer och det är kanske jobbigt med algebra och sånt där, se till att ha så tydliga variabler som du kan. Och jag tycker att det är en rätt bra idé att ha ord istället för bara bokstäver. Här kan vi uttrycka sambandet i förra texten här. Vi har Chris nuvarande ålder plus 12 lika med 4 gånger Chris nuvarande ålder. Vi kollar här. Gå tillbaka. Om 12 år så är Chris 4 gånger så gammal som han är nu. Okej, okay. Chris nuvarande ålder plus 12. Om 12 år så blir han så gammal, nuvarande ålder plus 12. Då är han 4 gånger så gammal som han är nu. Och det matematiskt sett så är det här klockrent. Liksom, man måste inte använda bokstäver och x och y och sånt där, utan det kan skriva hela ord. Det är ett stort uttryck och det är bra. Jag tycker att det är snyggare, bättre än att använda bara enbokstavsvariabler. Men så småningom så nöter man ut sin penna och blir trött i handen och sånt där. Och då börjar man skriva variablerna med nerkortade till enstaka bokstäver och sådär. När du gör det så se till att skriva ut vad de här variablerna betyder. Det är typ jätteviktigt. För annars är det bara du i hela världen som vet vad du håller på med. Och så vill man inte ha det. Okej. Det är om ekvationer. I verkliga världen så är det inte alltid som det är så snällt att man har ett samband och en obekant. Utan man kan ha flera samband och man kan ha flera obekanta. Det är ganska vanligt. Och det är inte ens säkert att man kan eller vill ta reda på alla obekanta. Sådär. Och alla samband behöver inte vara så lätta heller och så. Jag grävde fram ett litet exempel som kan berätta en sån här situation. Det är någon som heter Jeanette som ska anställa två lärare. Det är Erik och Elin. Och Jeanettes budget tillåter högst 55 000 kronor i lön totalt till de här två. Och så är det så att Erik har bättre CV än Elin. Alltså bättre meriter och så. Och därför bör han få 3 000 mer i lön än Elin. Det har ingenting att göra med att han är kille. Och då frågar sig Jeanette vilken är den högsta lön hon kan gå med på när hon sitter löneförhandlar med Elin. Hon har 55 000 spänn totalt att förfoga för löner efter vad heter det, sociala avgifter och grejer. Och Erik ska få 3 000 mer än Elin. Vad kan hon liksom erbjuda som mest till Elin? Då kan man sitta och stirra på det här ett tag och försöka hitta samband som beskriver saker i de här påståendena. Rimliga saker att leta efter är väl egentligen samband mellan Eriks och Elins löner. Har man stirrat på det ett tag så kan man hitta det här. Och jag använder ord, hela ord nu för att beskriva läget eller liksom sambanden här. Vi har att Eriks lön är Elins lön plus 3000. Elins lön plus 3000 blir Eriks lön. För det är 3000 i skillnad mellan dem och Erik har mer lön. Dessutom är deras två löner tillsammans 55 000.
Om det är så att Jeanette maxar löneutrymmet, och det kanske hon gör, kan vi utgå från. Just nu i alla fall. Sådär. Då har vi två stycken samband här. Och vi råkar ha två stycken obekanta också. När man skriver två ekvationer tillsammans och båda ska vara uppfyllda, så skriver man det med en sån här klammer. Eller måsvinge kan man också kalla det för i matematiken. Då har man satt upp ett ekvationssystem. Flera ekvationer tillsammans blir ett ekvationssystem på det här viset. Och så kan man stirra på det här ett tag och tänka, okej, här har vi två samband. Intressant. Men jag blir inte så mycket klokare av det. Vad är Eriks lön och vad är Elins lön egentligen? Vi ska kolla på sätt att lösa det här mer generellt senare. Men jag tänker ta en speciell väg den här gången. De här ekvationerna kan se lite luriga ut. Så här, det är inte uppenbart vad vi kan göra med dem riktigt. Men om vi byter namn på dem. Byter namn på våra variabler. Då kan de se ut så här istället. Om vi använder x och y istället för Eriks lön och Elins lön. Då står det här saker som vi är lite mer bekanta med. Och vi har använt tidigare i kursen. Det här är linjära ekvationer. Och de kan vi göra om och rita upp som linjer. Räta linjer i ett koordinatsystem. Och då ser det ut så här. Ah, okej. Okay. När man tittar närmare på det så ser man. Aha, det är räta linjer. Vi kan rita dem i ett koordinatsystem. Och då ser det ut så här. Vi har, om vi säger då att x är Eriks lön och y är Elins lön. Så har vi två stycken samband här. Jag säger att Elins lön är Eriks lön minus 3000. Säger det här sambandet. Och det betyder att vi kan gå in här och kolla. Om Erik får 40 000 kronor i lön så får Elin 37 000. Och sen har vi ett annat samband. Det här. Som säger att Elins lön är 55 000 kronor minus Eriks lön. För de har 55 000 kronor tillsammans i lön. Och det betyder att om Erik får 40 000 här så får Elin 15 000. Då blir hon förmodligen inte lika glad. Sådär. Det här är samband. Var en av de här linjerna bestämmer inte alls vad x är eller vad y är. Utan du beskriver bara någon form av samband. Hur de här två hänger ihop. Överallt på den här linjen så gäller det här sambandet att y är lika med x minus 3000. Att Elins lön är 3000 lägre än Eriks lön. Och överallt på den här linjen så gäller det att deras lön tillsammans är 55 000. Okej? Okay? Och när vi kombinerar de två så kan vi se att det finns en punkt här, den blinkar lite grann, där båda sambanden är uppfyllda. Det är här. Okej, så genom att rita upp det här i ett koordinatsystem och liksom rita grafer för de här två sambanden så kan vi se var någonstans och om överhuvudtaget båda de här sambanden är uppfyllda. Och det är ganska schysst faktiskt. Det gör dels att man känner sig lite tryggare som människa eller matematiker att man liksom kan hitta en lösning på det här. Sen gör det också att man faktiskt hittar lösningen också om man vill demonstrera noga på den så kan man liksom läsa ut var någonstans det är. Vi ska kolla sen som sagt på hur man kan lösa det här på algebraisk väg istället för att rita upp allting. Sådär. Men det här får duga just nu. Och det var egentligen det jag tänkte gå igenom nu. Här har vi sambanden igen. Vårt mål sen med de här linjära ekvationssystemen är att döda fåniga frågor. Som till exempel sån här. Vanessa är 12 år yngre än Omar. För 2 år sedan var Omar 5 gånger äldre än Vanessa. Hur gammal är Omar nu? Hade jag fått en sån här fråga så hade jag helt klart frågat Vanessa och Omar. Hur gamla är ni egentligen? Men det gillar inte matteböcker att man gör. Så vi ska inte göra det. Men vi ska lära oss att ta såna här frågor. Bryta ner dem i mindre beståndsdelar och döda dem. Och här är min battleplan för att göra det. Steg 1 är att bli bra på att formulera ekvationer. Ta textproblem som det här och bygga ekvationer från det. Sen ska vi lära oss lösa ekvationssystemen också. Och det är mer eller mindre en mekanisk process som vi ska träna och bli bra på. Vi ska använda mindre räkning och sånt där för också. Så. Det var det. Hoppas du hade kul. Vi ses i en annan video. Hej då!